Ett skepp kommer lastat. Lastfartyget Mimer kommer att trafikera den första reguljära fraktlinjen mellan Vasa och Mellaneuropa. Industrin säger att skeppet är lastat med framtidsutsikter. Hamnen säger inkomster. Vad säger rederiets operativa chef? Riktigt ordagrant så det är ju inte fullt lastat nu. Men det är ju helt klart när vi börjar en ny linje så det tar ju en tid för en industrin då får svängt sina fraktflöden både på export- och importsidan. Så att, men att vi har ganska bra med last. Både på sydgående nu när vi går via Härnösand till Bremerhaven. Och givetvis när vi kommer upp tillbaka så har vi har riktigt bra sådana fraktsiffror till börja med. Så vi är nog nöjda. Men att, det tar ju en tid innan hela den här industrin här runt omkring här får svängt sina de här distributionskanalerna. Så att det är någonting vi får leva med. Varför kör man just i Bremerhaven? No, det ligger ganska bra i Medel-Europa. Det finns bra förbindelser överallt i världen. Så det är en sån knutpunkt i Europa. Så det är en av Tysklands största hamnar. Hur lång är en resa från Vasa till Bremerhaven? Det tar ungefär 3 dygn. Och då kör ni också via Härnösand? Jo, det är meningen att vi ska börja köra dit. Vi är ju ute i rättan tid nu, för jag menar, nu har ju Vasa stad satsat jättemycket pengar och förstärkt Vasklotbron som har varit den där dilemma. Och så har ju även hamnen här under Teo Seppelins ledning fått den här Roro-rampen byggt så att den håller för flera hundra tons specialpjäser som vi kommer till frakta i framtiden. Så att hela den här infrastrukturen har ju byggts nu så att den håller för den här logistiktänkande som vi är ute efter. Det här gör jättemycket för Vasa-regionen, både för alla de här enskilda industriföretagen. Så det är ju en inbesparing för dem för att de får ju bort den här onödiga transporten från landsvägen vårat. Och sen är det ju gröntänkande, desto fortare du får ut varan havsvägen desto bättre det är för vår miljö. För vårt tyvärr vägnät i Finland är inte i det bästa skicket så det är bra att vi får bort den här tunga transporten och med samma får det ombord på ett fartyg. Och vad är bättre vi får använda vår egen hamn som vi har här.